kan vi spela? Jag vill inte spela. Men hallå, Ella är ju här. Hej! Hej! Tjena, Ella. Åh, en Pikachu! Kom igen nu. Nej! Hej. Så, vad gör ni? Lea, du har jätteroligt. Lea. Alltså, ta bort mobilerna. Det är inte roligt. Varför? Man kan ju typ prata och sånt på riktigt. Vi sitter ju liksom här. Ja, vi måste bara hålla upp. Spelar du också Bastille? Ja, gör du också det? Va? Men, nej. Jag har aldrig vetat. Nej. Men gud. Vi kollar biljetter nu. Ja. Ja, jag tittar först. Ja. Linn! Ja? Vill du spela?